Skål, vän. Fint jobb. Tack. Skål, Martin. Det här är då från Asien. Det heter sushi. Har du ätit en pinna förut? Nej. Du håller så här, så att du kan knipsa dem som en tång. Och sen plockar du upp den så här, försiktigt, försiktigt. Och doppar lite snabbt. Och sen in i munnen.